Tänk dig en värld där du kan garantera ditt barns framgång. En värld där du kan få precis det barn du förtjänar. Att skaffa barn är det viktigaste man kan göra i ens liv. Ja, det är så mycket beslut att fatta. Ska det bli en son eller en dotter? En civilingenjör eller en konsertpianist? Här på Prometheus låter vi dig bestämma. Alltså det var stor skillnad på att komma hit jämfört med andra kliniker. När jag sa att jag vill ha ett barn som sover mellan 1 och 3, för det är då jag fikar med mina väninnor. Då förstod personalen precis vad jag menade. Man måste ju ha tid att ta en latte, även om man har blivit mamma. Vår teknik är väl beprövad. Utifrån utvalda arvsanlag tar vi fram ett 50-tal högkvalitativa embryon som vi noga testar innan vi väljer ut det som bäst uppfyller de blivande föräldrarnas kriterier. En sån där som på er sida. Men hon vill inte ha en sån, hon vill ha en rak näsa. Med hjälp av vårt fortplantningsformulär får du tillgång till de allra bästa egenskaperna. Frågan är inte längre vad du kan få, utan vad du vill få. Först kollade vi på benvit, pärlemo. Ja, till sist så blev det ju Arnold då. Den här vanliga Stockholmsvita, färg 502. Ja, den matchar ju fondväggen i vårt kök helt perfekt. 6. Gärna för nöjes skull, men inte när det handlar om fortplantning. Eller som vi brukar säga här, you copulate, we populate. Ja, men min fru fyller jämnt nästa år. Så då tänkte jag att jag kunde överraska henne med ett barn. Eller en kryssning, det stod och vägde, men ett barn är bättre. Ja, jag har ju varit hos 3 andra kliniker, men ingen har ju kunnat erbjuda ett sånt brett sortiment som de gör här. Ja, redan från början så visste jag att det skulle bli en Schwarzenegger. Gör ditt livs affär. Beställ inom 10 dagar så bjuder vi på gratis barnflicka. Beställ inom en timme så bjuder vi på 14 bajsfria dagar. Helt utan extra kostnad. Ring nu. För du vill väl det bästa för ditt barn?